de som stod ute på gatan har kommit in. Så då drar vi igång det här seminariet som Konstnärernas riksorganisation arrangerar. Och vi är numera sammanslagna med Sveriges konsthantverk och industriformgivare, så nu kommer vi inte längre behöva säga båda våra namn. Men jag vill ändå fortfarande påpeka det. Så vi har både kiffare och paroare med i vår organisation. Och jag heter Katarina Jönsson Norling och jag är konstnär och jag är ordförande för organisationen. Sanna sitter här med vice ordförande och vi har vår verksamhetschef och vår politiska sekreterare med oss också här idag. Vi företräder 3300 yrkesverksamma konstnärer. Så varmt välkomna. Och det är faktiskt så att vi bildades 1937, det är 80 år sedan i år. Och samma år bildades Statens konstråd. Så KRO bildades på grund av att staten behövde en samtalspart kring den offentliga konsten i konstnärsleden. Så vi har en stark historia tillsammans med Statens konstråd, så vi är jätteglada att de är med oss här idag. Vi ska börja med två korta seminarier, eller inledningsanföranden som är 57 minuter. Och det är Maria Vojvodova från Göteborgs kommun. Och det är Lena From från Statens konstråd som kommer hålla de här anförandena. Och vi börjar med Lena. Vi kör igång på en gång. Och Lena, hon är projektchef på Statens konstråd. Tack så mycket. Och Lena kommer att prata om gestaltad livsmiljö. Det är en utredning som har gjorts och det kommer komma ett förslag från regeringen så småningom. Och konstnärliga perspektiv redan i planeringsprocessen. Stämmer bra det. Och jag ska inte prata i 57 minuter utan 5-7 minuter. Men jag tänker ta avstamp i en rapport som vi har... Jag tänker ta avstamp i en rapport som vi har sammanställt på Statens konstråd som heter Om den offentliga konstens roll för boendemiljöer. Därför att den adresserar många av de frågor som vi arbetar med på Statens konstråd och som vi nu försöker lyfta som särskilt viktiga. Då konst och gestaltning är ju alltid viktigt såklart. Men inte minst i våra gemensamma livsmiljöer och boendemiljöer. Där ju konsten ger oss möjlighet att möta inte bara andra utan också oss själva i hela vår existens där den finns på plats. Och den offentliga konsten, skulle jag vilja hävda, den är den mest tillgängliga av alla konstarter oavsett genre. Därför att den offentliga konsten, den finns där, vare sig vi vill eller inte. Och den tar plats i våra liv där vi går och står. Vi möter den här i Visby till exempel på Stora torget. Finns en jättefin liten skulptur av Hanna Stade som är ett äpple, en liten kvarglömd börs. Någonting som får oss att stanna till och reflektera där vi hastar fram genom gatubruset. Och jag var på ett seminarium igår med tre ministrar. Carolina Skog, miljöminister. Arista Kugge, kulturminister och Peter Eriksson, bostads- och digitaliseringsminister. Och Peter Eriksson berättade om hans stora stolthet som han kände när han började på Roggegymnasiet i Strängnäs, där jag har jobbat. Därför att det var en miljö som fick honom att känna sig välkommen, stolt, trygg som individ, sedd och bekräftad. Och då lyfte han det som jag tycker också att konst och gestaltning kan ge, nämligen det värde som vi har som människor. Att vi skapar våra värden i mötet med konsten och bekräftas som människor i mötet med konst och gestaltning. Och det som är signifikativt för en skola, det är ju att det är just Roggegymnasiets fall är en väl gestaltad miljö när det gäller arkitekturen. Den har bra mötesplatser inomhus och utomhus. Det är en fin skolgård, men det är också en miljö där konsten finns som ett självklart inslag i gestaltningen. Den är en del av gestaltningen, av helheten som gestaltningen ju är. Och inte bara ett konstverk som har pluttat dit i efterskott eller satt som dekoration. Utan det är ett bärande värde i den här gestaltningen. Och sen så är den här skolan också införlivad i en kulturarvsmiljö. Kulturarvsstaden Strängnäs som är medeltida precis som Visby. Och det synliggör ju då på vilka sätt konst och gestaltning kan lyfta och tillvarata befintliga sociala, estetiska och även materiella värden som finns på en plats. Synliggöra
tillvarata dem och därmed också skapa nya värden när man skapar till exempel nya bostadsmiljöer. Och det är det som jag tycker är så fantastiskt med den offentliga konsten och som är ett ansvar som konstnärerna bär, tycker jag, oavsett om man väljer att arbeta processuellt i hela långa gestaltningsprocesser, om man väljer att gå in tidigt i stadsbyggnadsskeden och på det sättet bidra med sin konstnärliga kompetens till vilka platser som är värda att lyfta, bevara och ta särskilt fasta på när man utvecklar större områden. Om det handlar om att gestalta ett torg eller en cykelväg eller en entré, eller om man vill komma i efterskott, som ju konsten tyvärr ofta gör för att vi kommer in för sent i processerna och då blir en dekoration i efterhand, men att det också kan ha ett värde förutsatt att man tar hänsyn till de förutsättningar som gäller på en plats. Det om detta. Nu tänker jag prata om den här rapporten som vi har skrivit och som vi har lämnat in till Kulturdepartementet och som innehåller 6 förslag på vad staten skulle kunna bidra med för att accentuera möjligheterna att jobba konstnärligt med gestaltning i våra boendemiljöer, men i alla våra vardagsliv. Och här får du motsäga mig, Katarina, sen att du inte håller med. Men vårt första förslag är att vi ska omdefiniera begreppet gestaltad livsmiljö som det är presenterat i den här utredningen som gjordes som en rapport till regeringen och som heter gestaltad livsmiljö, där det är bara arkitektur, form och design. Som jag nämnde nyss så är det för oss som jobbar med helhetsintegrerad gestaltning och konsten som värde ett begrepp som innefattar konst, arkitektur, form, design, kulturarv och sociala värden. Allt det tänkt som en helhet på tvärs mellan de här olika fackområdena är vad vi på Stockholms konstråd anser är gestaltning och att på allvar tala om gestaltning. Och vi brukar ju ofta i konstsvängen kritisera kommuner och staten och landsting och sånt där för att man jobbar för stuprörsmässigt inom olika förvaltningsområden. Jag skulle vilja säga att vi inte är så mycket bättre själva ibland när vi liksom drar upp de här gränserna mellan till exempel konst och arkitektur eller mellan arkitektur och kultur. Och när man då, om man arbetar med att tillvarata de här värdena på tvärs tidigt i processerna, så blir ju det här ett värde som kan förmeras och skapa värden istället för hinder på vägen. Då upptäcker man inte först i efterhand att man vill bevara ett klocktorn i Hagastadion i Stockholm till exempel. Eller att det ligger en arkeologisk utgrävning där som hoppsan innehöll intressanta saker och som försenar ett bygge med årtionden kanske. Vet man det här från början så kan man skapa och skapa tillvarata världen som redan finns och skapa nya värden. Så därför är det viktigt för oss. Sen tycker vi också att gestaltningsfrågorna då i det här bredare gestaltningsbegreppet bör stärkas i plan- och bygglagen. Och vi är ju flera myndigheter som arbetar med gestaltningsfrågor på olika sätt. Det är vi, det är Formas som arbetar med forskning kring de här frågorna eller stödjer forskning kring de här frågorna. Det är Arkitektur- och Designcentrum som har arkitektonisk kompetens. Det är Boverket som arbetar med alla våra boendemiljöer, inte minst säkerhetsbestämmelser kring det och PBL. Och sen så är det ju också Riksantikvarieämbetet såklart. Och vi som myndigheter är helt eniga om att det bör tas ett samlat grepp kring gestaltningsfrågorna så att det får en tydlig drivande aktör. För bara det att en sak eller en byggnad eller en plats gestaltas behöver ju inte betyda att det blir bra. Det som vi lite luddigt brukar kalla för väl gestaltat då. Och vi vill ju som myndigheter att det här ska tillvaratas kvaliteten så att alla, oavsett var vi bor eller hur vi växer upp eller vilka föräldrar vi har eller vilken plånbokstjocklek vi har, att den här goda gestaltningen kan komma alla till del. Inte minst nu när det är mycket som ska byggas nytt. Det förtätas i befintliga bostadsområden där de här frågorna blir extra viktiga. Men det byggs också nya områden där gestaltningen måste komma med från början och den goda kvaliteten i gestaltningen måste komma med från början. Därför så tycker vi också att staten borde bli bättre på att villkora stöd till boendemiljöer. Att vi kan som stat gå i bräschen för att driva och inspirera och utveckla kvalitetsfrågorna när det gäller gestaltning. Och ställa krav på det i fördelningen av de anslag och bidrag som staten delar ut.
Sen har vi ju då ett av mina favoritområden eftersom att jag har jobbat kommunalt mycket, nämligen 1%-regeln. En fantastisk regel som har gett oss i Sverige årsringar i städerna, att konsten har tillkommit samtidigt och parallellt med allting annat, arkitekturen inte minst. Och då kanske man tror att det börjar med oss på KRO och Statens konstråd 1937, för 80 år sedan. Men så är det ju inte. Så har det ju varit sedan grottmålningarna i Altamira som är 30 miljoner år. Att konsten och gestaltningen, arkitekturen, det har alltid hängt ihop. Så att, och det är ju bra att det finns en 1%-regel som tillgodoser, som säkerställer att den verkligen kommer med i konsten också i vår egen tid. Och där jobbar ju kommunerna förebildligt på många håll, inte minst i Göteborg. Där kommunen då avsätter 1% vid varje ny om- och tillbyggnad för att konstnärlig gestaltning ska tillkomma i tidiga skeden med samarbete med andra gestaltande kompetenser som arkitekter och landskapsarkitekter och så. I staten så har vi ju inte motsvarande anslag till Statens konstråd, utan vårt anslag för att arbeta med konst är ungefär 1 promille av statens egna byggkostnader. Och ska vi som stat kunna gå vidare och att driva de här frågorna, så bör ju vi själva också ha ett slags rimlig proportion till det som kommunerna och det offentliga i regioner och landsting satsar, just för att skapa de här inspirerande och utvecklande exemplen, de här pilotprojekten som det inte alltid finns utrymme för när man jobbar kommunalt och regionalt, när det är andra krav som trycker på. Det är en hög produktionstakt i det vi bygger idag. Då behövs det ibland någon som kan ägna konsten reflektion och eftertanke och diskutera konstens frihet och bevaka den och lyfta den i det här stora utvecklingstempot, så att man inte glömmer bort det. Och mot bakgrund av det då så skulle vi på Statens konstråd gärna se att vi kunde få bli ett nav för kunskapsutveckling kring de här konst- och gestaltningsfrågorna. Det finns ett jättestort behov av det idag, det vet vi. Och det finns en, skulle jag vilja säga, besvikelse på många håll i landet över att när de ringer till oss så säger vi att ja, men vi kan inte ge råd om detta och vi kan inte gå in och stötta er med personella resurser eller med kompetens i det här läget, för de resurserna har inte vi just nu. Och vi får enormt mycket frågor till oss och vi vet att våra kollegor i Göteborg Konst och även i Stockholm på Stockholm Konst får massor med frågor. Hur arbetar man med en konstnär? Det blir säkert bara krångligt. Hur förhåller sig konsten till LOU? Hur ska jag skriva avtal med konstnärer och fastighetsägare? Hur ska jag få in det här till tidiga skeden så att inte hela processen bara försinkas och spricker? Ska jag ha in konstnärer så blir det bergets bara konflikt. Hur får jag en snäll konstnär som jobbar med att dekorera precis som jag vill? Vi får massor med frågor kring det här som vi inte har resurser att avsätta och svara på. Så därför så finns det ett behov av att ge en rådgivande och stödjande funktion. Men vi behöver ju då också, för att kunna ge råd och stöd, utveckla, driva, forska och beforska det här området. För det är eftersatt när det gäller kunskap faktiskt, inte minst på forskningsområdet. Och när jag själv började jobba med offentlig konst för ett tiotal år sedan, så läste jag ju in den forskning som fanns då kring den offentliga konsten. Och då började 70-talet bli lite en vogue sådär. Och de avhandlingar som konst, om offentlig konst som kom, de började alltid med mycket lite är känt, ingenting finns dokumenterat, konstnärens tankar finns inte bevarande. Det finns ett behov av att kartlägga hur konstnärer, arkitekter och andra gestaltande kompetenser har jobbat ihop med ingenjörskonstnärer för att skapa våra gemensamma livsmiljöer också. Ja. Jag stannar där. Sista punkten. Nej. Nej, det kan vi ta och spara. Men jag kan nämna lite kort. Det handlar ju då om att vi i staten ju gärna vill utveckla genom pilotprojekt, men vi vill fortsätta att driva och utveckla de här projekten, pilotprojekten, tillsammans med civilsamhället, som vi gör just nu inom regeringssatsningen Konsthänder. Där vi vänt på hela beställarfunktionen och istället för att utgå från ett regelverk som avsätter pengar vid en nybyggnad eller en konstnärs idé om vad som ska göras på en plats, har frågat civilsamhället direkt: var vill ni, vilken situation eller vilken plats skulle ni vilja jobba på
med oss när det gäller nutida konst. Så då har vi fått ett direkt svar och har frånhänt oss formuleringsinlägget och tagit civilsamhället som beställare helt enkelt. Och den typen av projekt skulle vi vilja fortsätta med också efter den här mandatperioden, regeringens mandatperiods slut. För då tar också pengarna slut. Men de värden vi har synliggjort i det här projektet hittills visar att det finns ett begär att arbeta med nutida konst och konstnärliga processer överallt och inte minst i Lundgren. Vi vill gärna fortsätta med. Tack så mycket Lena. Och du återkommer sen när det blir panelen. Och jag ska inte motsäga dig på punkterna. Vi är faktiskt ganska överens om mycket i vår analys av hur det ser ut på det här området. Och vi får också väldigt mycket frågor från till Konstnärens Riksorganisation på samma sätt som Statens Konstråd. Och nu är det Maria Vojvodovas tur. Du är kulturnämndens ordförande för Socialdemokraterna i Göteborg. Och kommer berätta om det vi kallar för Göteborgsmodellen när det handlar om offentlig konst. Jag vet att många kommuner runt om i landet sneglar just på Göteborg som har blivit lite av en pilotkommun på det här området. Och vi har just gjort en enkät, årets konstkommuner, vi har just lanserat den. Enkäten gjordes förra året och den visar att det är bara faktiskt 2% av landets kommuner som också involverar det privata på ett genomtänkt sätt. Och där är ni en föregångare, så det skulle vi också vilja höra dig berätta lite om. Så varsågod, du får också 57 minuter ungefär, inte en timme. Tack så mycket. Hej allihopa, så kul att vara här idag. Jag tycker att det här är ett fantastiskt tillfälle just att diskutera bland annat inte minst det här statliga utredningen, statliga livsmedel som jag var med på igår på det här mötet med de tre ministrarna. Jag tyckte det var jätteroligt att se hur samstämmiga alla tre ministrar var. Just om behovet av en ny politik för arkitektur, design och konst. Och så kul att se att det är så många seminarier vad gäller konst och kultur här på Jämtlandet. Det kan bli ännu bättre. Jag ska berätta lite kort om vad Göteborg gör. Göteborg har ju haft ett ganska bra arbete har gjorts genom åren med 1%-regeln. Ja, om jag backar lite tillbaka, så innan jag klev in som kommunalråd med ansvar för kulturen så jobbade jag som statssekreterare för kommunstyrelsen i Göteborg. Bland annat med infrastruktur och mycket stadsutveckling, klimat och miljöfrågorna. Och satt jag ofta på byggnadsnämndsmöten och fastighetsnämndsmöten och trafiknämndsmöten. Och så ibland ser man hur, så märkte jag att ibland kommer kulturnämndens yttrande så här på bordet till politikerna och så säger byggnadsnämndens politiker, oj. Vad ska vi göra med det här yttrandet? Det här kommer ju lite för sent. Jag märkte redan då att kulturen och konsten, alltså konstpolitiken och kulturpolitiken, kommer inte riktigt i god tid i planeringsprocessen. Vi har gjort en jättestor resa och även om, alltså jag är jätteglad att vi kommer på andra platsen i årets konstkommun 2017. Men jag måste säga att vi har väldigt, väldigt mycket kvar att göra. Göteborg växer. Vi håller på att bygga en halvstad mitt i centrala Göteborg. Bägge sidor älven. Alltså vi ska bygga 25 000 lägenheter och cirka 35 000 nya arbetsplatser. Och det här ställer ju väldigt höga krav. Hur ska vi förhålla oss till kulturperspektivet i stadsutvecklingen? 1%-regeln är ju något som vi har startat igång ett arbete med, inte minst i ett stort infrastrukturprojekt som heter Västlänken. Det är en tunnel under mark som ska byggas i Göteborg och vi har startat igång ett arbete med ett konstprogram tillsammans med Statens konstråd och tillsammans med Västra Götalandsregionens konstnärlighet och även Göteborg konst. Och det handlar såväl om den temporära konsten innan tunneln finns på plats, men också om den permanenta konsten när tunneln är redan byggt. Kulturprogrammet är ju någonting som jag som kulturpolitiker är oerhört stolt över. Där lyfter vi tre, alltså den ligger på tre ben. Och det är konstpolitiken, det är kulturplaneringen och det är kulturpolitiken. Vad gäller konstpolitiken, det är ju oerhört viktigt att vi
jobbar för att få in kulturperspektivet i planeringsprocessen i ett tidigt skede. Kulturnämnden är processägare för 1%-regeln och där ser vi, alltså Göteborg har en jättestor flora av kommunala bolag och kommunala förvaltningar. Och där försöker vi få in en enhetlig bild om hur våra kommunala bolag jobbar med 1%-regeln. Och det finns ganska mycket som görs redan idag och så vi ser att det kan bli bättre. Men det här 1%-regeln tillämpar vi sedan 2013 och vi följer upp väldigt tydligt till exempel hur våra kommunala byggbolag men också hur de privata byggbolagen tillämpar 1%-regeln. Något som är också väldigt intressant och väldigt bra tycker jag att fastighetsnämnden i Göteborg villkorar vid markanvisningen att 1%-regeln, oavsett om det handlar om kommunala bolag eller privata fastighetsbolag som ska bygga, att 1% ska tillämpas vid nybyggnation eller ombyggnation. Och det här är en ny grej vi gör i Göteborg och vi håller på från kulturnämndens sida att följa upp vad händer om alla kommer att göra detta. Ett exempel bara kort, ni kanske har hört med Göteborg skulle bygga ett jättestort dom, Kallavallstornet. Idag är GP faktiskt, jag replikerar en del konstnärer som är väldigt oroliga att nu när Kallavallstornet kommer till plats så många av deras lokaler kommer att försvinna. Och här är det oerhört viktigt att liksom, politik, näringsliv, fastighetsbolag och andra och kulturutövande inte minst, att vi har en gemensam dialog för att se till att konsten och kulturen fortsatt har en viktig plats i det här området. För mig är det oerhört viktigt just det här samtalet för att jag ser att det just nu bubblar väldigt mycket under ytan från den privata sektorn, inte minst i Göteborg, där de ser vikten av konsten i livsmiljön. En annan sak, alltså, man kan säga så här, LOU. Det här är en fråga som vi brottas ganska mycket i Göteborg. Och jag tror att vi behöver kanske nationellt hjälp. Hur ska vi förhålla oss till LOU? Alltså LOU omfattar inte konstnärerna på samma sätt som andra. Och där har vi diskuterat bland annat att idag borde varje stad, kanske kommun, kanske region tillsätta en central specialist eller jurist på området så att vi kan, alltså för kulturnämnden och Göteborg konstnärlighet kan radfråga och verkligen hämta kompetens, hur ska vi förhålla oss till det här. Det är en fråga som vi diskuterar livligt i kulturnämnden bland annat. En annan sak. Ett konkret exempel också som just nu är på väg att hända i Göteborg är ju att mitt i centrala stan kommer ju att byggas ett ganska stort kvarter, Maskoskajen. Och där har ju en koncern bildats ihop med Stansbolaget som är ett kommunalt bolag och andra privata aktörer. Där kommer väldigt mycket konst och kultur i området och förstärker just konsten och kulturen i centrala Göteborg. Och det är fantastiskt roligt för att det här koncernen, alltså det är ju ja, det är de stora byggjättarna. Men det är fantastiskt kul att de avsätter, alltså det handlar om miljarder avsätter för att lyfta konsten och kulturen just där. Men det är viktigt för oss, oerhört viktigt för mig som politiker, att detta sker i samtal och i dialog med kulturutövarna. Vilket har också skett, man har gjort en jättestor utredning för att lyssna på vad kulturutövarna säger. Om 1%-regeln, man kan prata ganska mycket. Det jag kan också känna ibland är ju att de privata aktörerna vill få in så mycket som möjligt kultur och konst inom den här 1%-regeln. Och det är självklart väldigt bra. Jag kan känna lite oro att man måste också respektera den konstnärliga friheten och låta just konstnärerna själva att komma in i den processen med sina idéer och med sina förslag. Och det är också en fråga som vi
vi inte lockar er tillit. Ja, jag tror att jag stannar här och jag ser fram emot verkligen. Ja, just det, bara en sak till det internationella perspektivet. Göteborgs stad är med i ett internationellt nätverk som heter Lightning Urban Cities. Vi är över 100 städer som finns representerade i nätverket och där lyfter vi faktiskt ljus och konst. Alltså det finns också väldigt mycket att göra på internationell nivå. Och där kan vi hämta hem en riktig pengar. Ja, tack så länge Maria. Och du kommer nu inte vara med i panelen, men du kommer komma tillbaka senare i vårt nästa seminarium som handlar om årets konstkommuner 2017. Och du kommer ju sitta här och du också ska försöka släppa in publikfrågor efterhand när det ges lite utrymme. Och så var beredd om ni tänker att det är någonting ni undrar över. Så.